Nö, ich habe auch TV-Schipping oder was ist Teller Metz, cool. Come fate in? No! Fan, du är svart redan. Ja, precis. Han fattar på sig. Redan spräckt han. Nu jävlar har vi alla bytt om. Och nu så vi spela paintball. Och namnen har ju 40 graders feber så det blir en bra start. Så, kör vi! Jag har sprungit bara på båten liksom. Vad fan, det känns som om man trappar här. Kolla hjulet. Jag fick den fantastiska. Ja, jag blev skjuten flera gånger här på hakan här. Och flera stycken på sidan här. Ja, det var ju inte jobbigt det här så. Hela gången matchen är nu så nu ska han få sig en omgång. Vi är med en mycket nervös Sebban. Men hur känns det? Jag är ganska skitnödig. Det skulle jag med vart om jag vore du. För vi har nämligen fått tillräckligt av spolen. Vad är det för gans du har på dig? Du är det största jag hittar i lagret. Ja, det var bra den spolen. Ja, då står det bara att säga game on. Nu kör vi. Tre, två, ett, kör! Hela vägen. Ja, den. Ja, tack. Tack så mycket grabbar. Fick ni smaka på min divepicka med dubbelt lyft system, batterimatat magasin och hårda kulor. Det var sista gången jag var i Forsköping. Bra jobbat, något.